Nu står vi igen utanför Åreguiderna för vi ska åka längd. Stämmer. Ska du också hämta längdskidor? Nej, jag bara följer med som ett stöd. Här var det låst. Nej. Det blir inga längdskidor. Men klockan är inte 11. Har du mobil? Nej. Har du mobil? Nej. Nej, då kan vi inte ringa dem. Ja, där är han ju. Ja, det var låst. Ja, ska ni ha skatefider? Ja, idag blir det skate. Idag blir det skate. Är det här? Vad är filmaren? Ja, men då är det ingen sån här... Är det det enda? Ja, och sen har man lite annorlunda pjäxor. Okej. Då var det allt, va? Det var allt. Okej, tack så mycket. Ska du, vad ska du göra nu då? Vi ska dubbla på längdskidor, hade du tänkt. Dubbla på längdskidor? Ja. Och då har du kommit att låna längdskidor av mig. Ja. Ja, men lycka till då. Ja, tack. Ja, tja då. Hej då. Hej då. Så, nu sitter vi här, allihopa som ska åka längd. Jakob är taggad. Ja. Hedvig är taggad. Supertaggad. Taggad. Ja. Nu köps det lite nödproviant. Här är det viktigaste, det är nötter. Wow. Jag vill ha en banan. Köpte du en banan? En banan, bara en banan. Är du taggad? Skit taggad! Tack! Men Vart tog de vägen? Nej, men var det Erik och... Ja, de är ju för fasiken bredvid. Edvin, hur tror du kommer gå åka med de här pajasen? Alltså, jag, det är ju fan tveksamt. Alltså. Han är ju typ inte så på längd. Men det är kul, ingen tävling. Just for fun. Alltid tävling. Är den här killen du ska filma? Alltså, är han... Han är gammal, han har tävlat på längd. Jag ska inte klassificera mig som proffs. Inte. Men nästintill bra. Jag var yngre så körde jag på rätt hårt. Men jag tror det är all in. Det är bara, jag kör förbi allihopa. Alltså alla proffs när jag bara går all in liksom hela loppet. 100%. Är vi vinnare? Det är Edvin på pallplatsen. Det är vi vinner en år. Går det bra? Oj, oj, oj. Okej, Edvin, får se lite hur man gör. Okej. Åh jävlar, vad fort det går. Det ser bra ut, Erik. Ja, men vi kör ett varv då. Ja. Vi kör ett varv så ser vi hur trötta vi är när vi kommer tillbaka. Ja. Oj, jäklar bananer, Edvin. Nu har vi kört en mil, sen har vi kört 3 kilometer. Oj. Och nu ska vi köra 1 kilometer till. Bara räddar den! Åh, herregud. Han har däckat. Vet du hur långt han körde? Jag vet, det är ingen som vet riktigt, men förhoppningsvis kanske han körde i alla fall 1 kilometer. Nu kom det upp hit, jag vill också se. Skönt att vara åskådare, va? Mm. Så här är Orta, där är de. Men var ska de nu? Där är Oskar, tjoho! Ser ut som en proffs, och där är Edvin. Då åker vi hem. Tja! Tja då! Nu är jag faktiskt lite trött. Ja, lite, ja. Vi ses där hemma. Ja, hej då. Hej då. Vad ska vi göra nu? Vi ska gå och bada. Ska vi bada? Ja. Här har vi badkläder. Är ni badsugna då? Jaha. Det ska vara skönt att bara slappna av i en pool. Basta lite också. Vad säger du? Basta lite. Med skisen. Känner vi så sällskapsresan? Vad är det? Pammandet, allting. Alltså nu har vi suttit här i typ 10 minuter. Efter vi åkt fram och tillbaka flera gånger sitter vi här 10 minuter och väntar. Och nu äntligen kommer Tava med nyckeln så vi kan bada. Här kommer han. Spring Tava! Spring Tava! Spring! Tjena! Tjena! Är du redo att bada? Är bra eller? Ja. Nej, vi ska stanna, jag måste hämta shorts. Det här kan bli den längsta färden till Tott någonsin. Jag ska hämta mina böcker. Fan, jag glömde mina böcker här också. Jag ska hämta mina böcker. Alltså, det är bara hämta böckerna. Hämta dem.
Alltså. I Stockholm har vi lärt oss effektivitet. Det kan de inte här i år. I alla fall inte de vi känner. Alltså vi väntar. Men du kan vända väntar, bilen. Vänd bilen. Det lovar jag att Edin har blivit stressad och behöver bajsa. Du, vad snabb du var. Ja, jag hämtade mina böcker. Men vad gör Edin? Nu drar vi! Nu ska vi bara parkera bilen. Jag har käkat en banan. Alla med sig badkläder. Jag håller på att kissa på mig och bajsa på mig just nu. Springer vi? Ja. Okej, okay, jag orkar inte springa mer. Kan du också hoppa? Nej. Tänkte du hoppa högst upp? Ja, jag tänkte så. Ta en gång till. Oj! Det är ju långt. Nej, men kolla, det kommer en till som ska hoppa här. Gummistövlar. Ja! Oh! Nästa gång. Du har tofflor på, jag har gummistövlar. Titta mina skor. Ja, du hoppar ju oknytt. Det är så kaos där. Jakob är inte med oss. Vi måste hämta honom. Vi måste först. Vill ni hämta mig så går det snabbare. Men vad är det? Va? Mot Jakob! Ja. Tjenare! Hej. Jag glömde badbyxorna. Här kan det bli så väldigt stelt när man går in med en kamera. Det känns ju asfräscht här. Ja. Har du varit där? Nej. Inte? Nej. Nej. Hoppa i! Tack så mycket. Vem vinner och vem... Vilken rottningsmatch! Kom igen Tava, du klarar det! Kom igen! Det så kallt är det inte. Det är 16 grader Tava. Kom igen, du klarar det. Kom igen Tava, du klarar det. Nej men det är så kallt. Det är som svensk sommarvatten. Torkse. Ja, det här spot var ju asnice. Sjukt trevligt. Nu ska jag själv ta mig ett litet bad innan vi drar. Boom, you sexy bass. Oof, det är inte varmt ute alltså. Sjukt kul dag idag. Kul ja, att hänga med er. Verkligen. Ja. Men ja. Vi ses så nu. Ja, det är vi. Mm. Hej då. Hej då. Tack för att hej då. Tja, glömde du något? Du, claim, måste claima. Ja. Nu är det fest! Nu är det fest! Yeah! Hej då! Hej då! Tack så mycket! Hey. Glöm inte claimen nu! Glöm inte! Hej då! Hej då! Vi ses på festen! Ja! Oskarsfest! Oskar har ju födelsesfest på lördag! Det ska vara så jättestor fest! Ja. Hej då, vi ses där! Ja, det är hem och äta mat! Jag kan inte vara hemma! Nej, vi har ju ingen mat att äta hemma så vi måste stanna på ICA. Alltså, de brände. Hej! Sluta! Vill du inte vara med? Vill du inte dansa lite för oss? Nej, det tycker jag tyvärr inte göra. Va? Jag vet inte, du kan ju göra med händerna. Är det dab? Ja, oh! Nej, jag har bara inte sett till mig! Nej! Klockan är 2 nu. Och då kommer jag faktiskt på också att jag har inte gjort något avslut på vloggen. Så att avslutet blir nu. Så grymt att ni kollade. Ses vi imorgon. Hej då!